man ska räkna ut sannolikheten för att något ska hända så är det ibland ganska enkelt om det bara handlar om en händelse. Till exempel att jag slår en tärning och sannolikheten att få en femma. Det är en sjättedel. Men om jag vill räkna ut sannolikheten för att till exempel slå en femma med en tärning och en etta med en annan om jag slår två på samma gång. Då har jag nytta av ett sånt här utfallsdiagram för då blir det lite mer komplicerat. Vi ska titta på några sådana exempel. Om vi tar sannolikheten att få en etta med båda tärningarna. Då skriver vi P och så 1 och 1. Det betyder sannolikheten för att få en etta med båda tärningarna. Och där har vi den möjligheten. Alltså att vi slår en etta med båda två. Det vill säga kombinationen där 1-1. Vi har en sån möjlighet bara. Och tittar vi på alla olika kombinationer, alla möjligheter vi kan få, så är det 36 stycken sammanlagt, alla de här paren av tal. Alltså en 36:e chans då att få en etta med båda tärningarna. Om vi frågar här efter sannolikheten att få summa 9, alltså 9 tillsammans på båda de här tärningarna, så får vi titta var vi hittar det i det här utfallsdiagrammet. Det hittar vi här, 3, 6, 4 och 5, 5 och 4 och 6 och 3. Då är ju summan 9. Det är fyra olika kombinationer. Alltså 4 36-delar, eller om vi förenklar till en niondel. Och här kan vi se att det går som en diagonal summan. Och vi kommer inte hitta summan 9 någon annanstans, utan de hamnar alltid på sådana här diagonaler, summorna. Sannolikheten att få minst en sexa. Då försöker vi hitta alla olika ställen där det finns en sexa med. Och det är ju de här, va? Alla på kanterna här. Och räknar vi hur många det är så är det 11 stycken. 11 möjligheter av 36. Och det kan vi inte förkorta mer. Så sannolikheten för att få minst en sexa är 11 av 36.